vänta, det kliar min näsa. Så, vilken bra intro det blir. Det kliar min näsa. Nej, hej på er. Det är mitt i natten när jag spelar in det här. Men jag fick en video. Det är från vår klubbledare i vår klubb, Mia. Shoutout till dig typ. Vad man ska säga. Men jag kan skriva hennes Instagram-konto här någonstans i bilden. Men hon och jag satt och pratade igår och hon var inne på sitt extra konto. Och hon fick en video det där jag ska... alltså jag, just nu, jag har så mycket videotorka i mitt huvud. Alltså jag har ingen video det alls liksom. Men hon kom med lite video det och ett av dem var att jag skulle visa och berätta och ge lite tips på hur man gör en klubb i spelet. För att det finns så många där ute som frågar i globala chatten flera gånger om dagen. Liksom bara, kan inte du göra klubb med mig? Vill du göra en klubb med mig? Vill du skapa klubb med mig? Jag söker klubb och så vidare liksom. Så att jag tänker liksom bara allmänt visa er hur man gör för att skapa en klubb. Hur man helt enkelt skapar en klubb. Och går vägen med hur klubben ska bli om en större, alltså det är väldigt krävande att äga en klubb idag, det är det. Jag har ägt en hel del klubbar, nu kommer inte jag ihåg alla från starten, men jag har ägt så otroligt många genom åren. Och det är väldigt krävande för både psyket och även huvudet att äga en klubb för att liksom klubbmedlemmar ska kunna vara kvar. Och jag har blivit sviken en hel del, en massa gånger och så vidare. Så ja, det är lite det vi ska prata om idag igen. Liksom, hur skapar man en klubb? Hur gör man en klubb? Hur får man gemenskapen? Jag har skrivit upp lite punkter. Alltså bara lite få punkter. Men det är så här, vad är gemenskap? Hur får man en klubb att växa? Hur gör man? Är det svårt att äga en klubb? Och vågar man fråga andra? Det är lite det vi ska liksom prata om i den här videon. Jag till exempel har ägt... Jag har nog ägt rätt många. Men de som jag kommer ihåg namnet på är Bronze Roses. Hade jag tag ganska länge innan den splittrades. Tänker inte gå in på varför liksom mina klubbar har splittrat och så vidare, utan jag tänker inte gå igenom det, jag tror att ni vet redan. Men jag har ägt även Gold Gamers, jag har ägt även Storm Agents och nu äger jag då Night Ghost. Och Night Ghost kommer absolut inte att splittras, jag har världens underbaraste människor som är med i den här klubben. Och kanske genom årsskiftet nu, alltså från december till januari, så kommer vi även kanske öppna lite grann våra ansökningar. Och vi har absolut inte en hemsida. Det tar alldeles för mycket tid för oss. Vi har inte det engagemanget just nu. Utan vill man ansöka till oss så går det jättebra att ansöka på vår Instagram-konto. Att man skriver lite om sig själv. Vad man gör på fritiden och alltså berätta lite allmänt om sig själv och sin karaktär i spelet. Så vi har lite hum på vem du är och vad du gör. Det går jättebra att ansöka redan nu om man vill det. Jag kan skriva även Night Ghosts Instagram-konto. Så ni vet det, kan även länka dig i beskrivningen. Så, där. Nu tror jag att vi har allting i alla fall. Så nu tänker jag mig att vi börjar. Och jag äger redan en klubb på Healy. Så jag kan inte riktigt... Alltså jag är själva ägaren till klubben. Så jag kan inte riktigt typ avsluta det och sen gå in. För jag tänker mig att jag ska gå in på ett extra konto. Så att ni får se liksom från starten hur man gör en klubb. Jag tänker inte liksom... skapa en klubb på det kontot, utan jag ska bara liksom visa hur det ska gå till och hur det liksom är och hur man liksom gör. Och ja, jag har ändrat mitt hemställ ännu en gång till, men jag blev så trött på det här steniga. Jag hade väldigt mycket sten i mitt hemställ, men jag tyckte att det blev för mycket sten, så jag har lite ändrat om lite. Boxarna är lite ändrade, ser ni här. Det är lite grönt och det är den här
Men jag har det här lilla tjonget, jag har det här lilla halvmånen, jag vet inte, på boxarna. De boxarna kommer igenom, eller de här boxdörrarna kommer med det här stensättet då. Och sen har vi då målansättet på boxarna, boxväggarna. Sen har jag ju lagt in träpaneler här och sen sten här. För jag älskar liksom den här halvmånen till dörren, älskar jag. Men jag hade jättegärna velat att de hade kunnat gå in. Men vill man ha trä i sitt hemställ så ska man kunna välja mellan en halvmåne till fönster eller den här fyrkantiga fönstret helt enkelt. Så man ska, jag tycker att man ska kunna välja mellan om man vill ha en halvmåne eller ett runt fönster eller liksom en fyrkantig fönster, tycker jag, men kanske kommer. Så jag har faktiskt valt det här istället för att jag tycker att det blev mycket bättre. Det blev inte så mycket sten. Jag var väldigt trött på sten, så då tänker jag, men jag kör lite trä och ser om jag kommer att gilla det eller inte. Jag hoppas på att det kommer någonting under vintern också. I know. Men nu var det inte riktigt det vi skulle prata om, utan vi skulle prata om klubbar. Och är det så att du inte vet vart man kan skapa en klubb någonstans, vart personen eller NPC:n står någonstans, så kan du gå in på mappen, alltså kartan. Så trycker du på koordinater, alltså de här. Koordinater, nu är det kartikoner heter det. Koordinater, det är det som är här nere, men oj, okej. Och då ska du gå in och ta fram ridklubb stormästare. Trycker på den, då ser du, då ska jag ta bort den där också. Då ser du vart de befinner sig någonstans. Och vad jag vet finns det ingen här, men kan finnas. Nu har jag mitt hemstall där så jag kan inte riktigt se det. Men här nere vid Bögnässan finns det en här vid Jalaheim, en här vid Hillcrest, Morland och Starshine Ranch, alltså ranchen. Jag tror att det kanske ska finnas en här också. Så då vet du vart de är någonstans och vart de står. Så jag tänker mig att vi går först. Är det så att man är med i en klubb eller äger en klubb? Tack för jättefin respons på min förra video där jag gjorde en storytime om... men ni ser liksom själv när jag pratade om ett mejl liksom, som inte var okej. Vi skulle kunna åka till Silverglädbyn, för det är typ oftast man åker dit när man ska skapa en klubb helt enkelt. För det är där vid klubbhuset. Men jag som äger redan en klubb kommer stå att jag kommer inte kunna göra en klubb, alltså skapa en klubb. Jag ska absolut inte splittra den här klubben, absolut inte. Jag älskar det namnet över allt annat. Sen är det ju jättetråkigt att Starship har gjort det att ska man skapa en klubb så kan man ta andras klubbnamn. Alltså typ, vad skulle man säga, Bronze Ghost eller Silver Ghost eller vad man nu vill köra på. Vår klubb heter ju Night Ghost. Jag hade jättegärna velat att de hade kunnat tagit bort det här med att... Ja, men alltså heter man Night Ghost eller Night Princess eller vad man liksom vill liksom skapa sin klubb och vad man vill döpa namnet till. Klubbnamnet till. Men jag hade jättegärna velat om man hade hetat liksom typ Night Ghost som vi heter. Att man hade kunnat tagit bort Night och Ghost. Att det liksom inte ens finns att ens ta som namn. För det är jättetråkigt när man skapar en klubb och man vill vara den lite anonym. Alltså den... Liksom, det är vårt namn liksom. Och så har de gjort att man kan ta Night eller Ghosts som namn då. Men att man döper Night Star eller Night Bronze eller Night Rose eller vad man nu vill döpa sig till liksom. Men att man kan ta bort det så att folk eller spelare inte kan skapa samma namn. För det blir ju liksom inte sig själv. Alltså förstår ni vad jag menar? Ta mig inte på fel sätt. Nu, men jag tycker att det är lite lätt irriterande när någon försöker härma en genom att ta ungefär samma namn. Det var därför jag böt från Storm Against till Night Ghost då någon sprang förbi mig under Halloween och det stod Agent Storm istället. Jag blev jätteirriterad på det. Liksom man bara, men varför kan du inte komma med egna engagemang och liksom eget namn istället för att försöka härma en annans namn? Det
Jag blev lite lätt irriterad sådär av att jag bytte namn. Men det här kommer vi att ha. Jag ville egentligen haft Midnight Ghost, men det fanns inte, så det gick inte. Nej, men som sagt, hon står precis utanför klubbhuset. Så att är du i krokarna och vet inte riktigt var hon står, så står hon här precis. Men nu äger jag en klubb och det kommer stå så här. Du är redan medlem i en klubb, står det här nere. Så jag kan inte riktigt skapa en eller fortsätta. Och det kostar som sagt 50 starcoins. Svindyrt tycker jag, men det är så det är. Men jag tänker mig att jag ska gå in på ett annat konto och bara visa allmänt liksom hur det kan se ut när man ska skapa en klubb och sådär. Och det står absolut här, du måste vara en Star Rider. Alltså du kan inte vara en gratis Star Rider. Eller att du liksom inte har någon Star Rider överhuvudtaget. Det kan du inte vara. Du måste vara en Star Rider för att kunna skapa en klubb. Så man kan inte ta sitt typ extra konto eller sitt konto som man har och så är man inte Star Rider. Då kommer det liksom stå, du kan inte skapa en klubb. Du måste vara en Star Rider när du skapar en klubb. Så att du måste vara liksom en Star Rider. Och har uppnått level 5 för att få skapa en egen ridklubb. Det kostar 50 Star Coins. Så att du måste liksom vara ett Star Rider. Två, du måste vara i level 5. Och det kostar 50 Star Coins för att kunna skapa en klubb. Lite dyrt, men ja. Får nu rättvis mot varandra och lyssna på klubbens ägare. Ja, det har inte hänt förr, men det händer nu. Eftersom att jag och våra klubbledare går igenom ansökningar och går igenom liksom vad som ska ske och hända i klubben och så vidare. Vi är fortfarande ingen klubb som har aktiva event. Vi har inga event just nu. Är det så att du ska söka till oss så är det bra att du skriver även in. Det kan vara personligt, ja. Men det är bra om du skriver in om du har några sjukdomar. Så är det bra att du skriver in det så att vi vet och sen liksom ålder. Ja, men ni förstår vad jag menar. Så jag tänker mig att vi går in på ett utav mina andra konton. Jag vet inte vilket konto jag ska ta riktigt. Men, nej men som sagt, det jag menar är att det är så många som kan prata. Alltså skriva massor med saker eller skriva skit om andra eller vad det nu kan vara för någonting. Skitirriterande är det. Det är jätte irriterande. Men att skapa klubb är väldigt, väldigt krävande för alla oss egentligen. Det är väldigt, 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 väldigt krävande. Och det som är grejen är att skapa klubb idag, det tar väldigt mycket tid. Det är engagemanget man behöver. Och man kanske vill ha en ridklubb och köra lite som man gör ungefär IRL när man ska ha en skola eller man ska ha en ridskola. Ja, men alltså man vill ha någon klubb som verkligen kan växa och bli bara större och större. Jag har aldrig haft något sånt, utan jag har mest varit en sån här person som liksom, okej, jag skapar klubb för att inte få klubbinbjudningar, för det är så irriterande när man får klubbinbjudningar 24/7 och liksom bara, men du vill vara med i klubben, eller någon som bara liksom allmänt bara skickar, inte ens vänförfrågan eller frågar, utan bara skickar en klubbinbjudan direkt, liksom man bara, ursäkta mig, men det var inte så här jag ville ha det, utan du måste fråga om jag ens vill vara med eller inte. Det är så irriterande. Trycker man på henne här om man vill skapa klubb och så står det liksom det man ska göra. Som ägare av en ridklubb är det du som bestämmer. Du blir klubbens ägare. Du kan bjuda in andra spelare till klubben och så ge de olika titlar. Det är bara du som ägare som kan avlägsna medlemmar eller upplösa klubben. En spelare kan bara vara medlem i en klubb i taget och du som ägare kan inte lämna klubben utan att upplösa den. Klubben får en egen chattkanal och har en informationsruta som kan fyllas i av klubbens ägare. Använd informationsrutan för att informera om klubbregler och när gemensamma klubbhändelser inträffar. En klubb kan ha 50 medlemmar som mest. Alltså det kan jag säga, det finns inte, för att det enda man kan göra är att man kan ha minst 49 medlemmar. 50 medlemmar går inte längre. Jag vet inte om de har ändrat på det, men när jag började spela så var det inte riktigt så, utan det var 40 medlemmar. Eller 49 medlemmar. Och sen det här som jag precis läste. Och det också. Men om vi ska fortsätta så kommer det upp så här. Och när... Jag menar så, den här kan man ju alltid ändra på om man vill.
Men som sagt, Silver Monkeys gäng till exempel, då står det inte att klubben är tagen, utan då står det liksom helt blank här. Och du kan alltid avsluta eller skapa klubben. Och som sagt, det kostar alltid 50 starcoins. Men om jag typ vill ha, jag brukar inte vilja ha två, alltså ett helt stort namn, utan jag brukar bara vilja ha det. Och då står det alltid så här klubbnamnet upptagen. Skulle vi till exempel ha det här igen? Nu ska vi se om det går att ta det igen. Det vet jag inte, men vi ska kolla på det. Ska jag försöka namnet? Hallå? Gud, jag kan inte namnet. Så. Det här som vi hade som innan, det står ju här att det inte är taget. Och är det så att det är taget så står alltid klubbnamnet upptaget. Och då vet man, okej, okay, men då kan inte jag ta det. Men Stormagent, som sagt, det är ju inte taget än, utan det är ju, ja men som det är. Och det är så här det ser ut när du ska skapa en klubb. Och då kan man få välja och välja och välja och välja, och så bara upptaget, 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 upptaget. Alltså det är så irriterande. Men det här är ju inte taget, så jag kommer ta det igen eftersom att det var vår förra klubb. Och nu står det ju så här. Då står det liksom jag, klubbägare. Och så här precis kan man skriva in, nu har inte jag skrivit in någonting, men jag kan skriva in information, klubbregler och så står det klubbinställningar, och då står det så här upplösa klubben. Det är det jag kan göra. Här vet jag inte vad det är som sker, för jag har aldrig använt det, så jag har ingen aning. Och sen här står det ända tillstånd, så står det så här, ja men klubbledare, och då kan jag fylla i allting, eller ridlärare och så vidare liksom. Så det är så det ser ut när man gör en klubb helt enkelt. Och nu ska vi då in på Hylen, för det är där jag ska vara när jag ska fortsätta. Men nu fick ni i alla fall se hur det ser ut när man gör en klubb helt enkelt. Och det är så det ser ut helt enkelt när man ska skapa en klubb. Och det står automatiskt att så här ser det ut. Eller du vill ha det här namnet, till exempel Night Ghost, och inte vet att det är någon som äger det, så står det klubbnamnet är upptaget, och då kan du inte komma vidare, alltså fortsätta som jag precis gjorde. Men vi ska in på Heal igen, så strax tillbaka. Då är vi tillbaka igen. Då är vi inne på Heal igen. Men som sagt, jag ska göra den här videon för att liksom, ja, men tipsa er lite hur man skapar en klubb. Och vad man går tillväga med, och hur svårt det kan vara att skapa klubb idag. Det är många som bara skapar klubb och sen gör de ingenting med det, utan det är bara en klubb för att inte få klubbinbjudningar. För är det så att du är med i en klubb så kan du inte få klubbinbjudningar. Det finns inte. Och är det så att du är klubblös, då får du räkna med att du får väldigt många klubbinbjudningar. Alltså folk som bara skapar en klubb och sen bara bjuder in. Och det är jätte, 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 jätteirriterande att man gör så. Man blir liksom tokig direkt om man liksom får en klubbinbjudan, om man bara, men ursäkta mig, jag vill inte vara med i din klubb, jag vill inte vara oförskämd, men det går inte, det funkar inte, jag ska inte med på det här kämpet, utan jag ska samla lite ljus medan jag pratar om det här. Men som sagt, det är väldigt, väldigt irriterande att få massa med klubbinbjudningar fast man egentligen inte vill ha klubbinbjudningar. Så där tycker jag faktiskt folk borde visa lite respekt av att inte bjuda in folk i klubben om man inte vill ha en, ja men alltså, om man inte vill ha klubbinbjudningar. Det är svårt att veta vad man ska ha för klubbnamn och vad klubben ska heta då namnet fortfarande finns kvar att skapa. Jag vet att Night finns kvar och Ghost finns kvar. Och då tror man ju absolut att okej, men om Night Ghost finns att skapa, då kan man skapa det namnet. Nej, då står det alltid att klubbnamnet är upptaget. Och det är jätteirriterande, för att jag vet att jag ville ha typ något namn innan jag kom på att om jag kan heta Night Ghost i klubbens namn liksom. Då var det jätteirriterande att bara, ja, men jag vill ha det här klubbnamnet. Nej, men det är upptaget. Man bara, men vänta lite här nu. Kan inte de bara ta bort det namnet så att man vet, okej, okay, det kan jag inte ta. Och så lägger de in nya namn så man vet att, okej, okay, men det här är inte någon som har tagit. För då hade det kanske blivit lite mer personlighet. Istället för att folk ska typ heta exakt likadant som någon annan. Det är samma sak med namnen på sin karaktär. Nu vet jag ju att man inte kan heta Hayley Nightstorm för det är upptaget. Men du kan heta Hayley Nightstream, Night Star, du kan heta liksom allt möjligt.
Eller så har jag fått, jag har sett väldigt många som heter just Nightstorm. Lite lätt irriterande när folk försöker härma ens namn. Det är ganska irriterande det. Därav att jag tycker faktiskt att Starstable kanske ska gå ut med att de tar bort efternamnet så man inte kan sno det namnet. Men det är bara jag. Men jag tycker ändå att det är jätteirriterande. Men nu var det inte riktigt det vi skulle prata om heller. Utan jag kommer alltid på villovägar när jag ska prata om någonting helt annat. Mina tips till att skapa en klubb är att bra gemenskap. Jag menar alltså, det behöver inte alltid, när man skapar en klubb så behöver man inte liksom så här, jag ska ha den största klubben, så mycket medlemmar. Och så har man knappt koll på vem som är medlem hit och vem du är och sådär. Det är lätt att man får personer som kanske är elaka och vill mobba en och vill trycka ut en och frysa ut en. Det finns så mycket. Och vi i vår klubb har åldersgräns, så att vi har 20-årsgräns på vår klubb. Då vi har haft personer, alltså spelare, som har ljugit om sin ålder för att kunna vara med i klubben. Vi har haft personer som har skrivit en ålder fast de egentligen är yngre. Jag tycker att det är ett jättefult sätt att bara liksom skriva en ålder och bara, ah, men jag kommer få gå med för att jag har den åldern inne. Och så är man egentligen inte den åldern, när man är mycket yngre än vad man liksom beskriver. Det är bättre att tala sanning och skriva det som är rätt istället för det som blir fel. För sanningen kommer fram i slutändan och den sanningen kan vara jättejobbig att ha att göra med. Inte, alltså vi kommer inte göra något undantag av att men jag känner dig, jag vet vem du är. Kan du inte göra ett undantag så jag får gå med? Nej, vi gör inga sådana undantag längre. Vi gjorde det förr, men tänker inte göra det nu eftersom att vi kommer bara bli sårade eller det kommer bli kaos. Så att, nej, vi gör inga undantag med åldrar eller sådär, även om du kanske känner oss eller sådär. Nej, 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 vi gör inte sånt längre. Men åldersgränsen är 20, du måste ha Discord, level. På karaktären spelar väl egentligen ingen roll eftersom att vi inte har några event just nu. Kanske längre fram i framtiden att vi kommer ha små event, kanske en gång per månad att vi har något event där vi liksom träffas och bara hänger och spelar ihop liksom. Men vi kommer inte ha något krävande genom att du måste gå på 5 event i veckan för att du ska kunna vara med i klubben istället för att du blir utesluten eller sådär. Det tycker jag bara är väldigt fult att man gör så. Att man liksom har en klubb och där liksom bara, ja, men okej, om inte du kommer på 5 event i veckan så åker du ut ifrån klubben. Jag tycker det är ett ganska irriterande sätt att göra på. I alla fall vad jag tycker som klubbägare. Jag tycker det är väldigt, väldigt fult att man gör så. Utan jag tycker att man ska ha en provperiod på en månad och så ser vi i klubben, okej, men är du en sån person som passar för klubben eller är du en sån person som kommer bara skapa en massa drama, då är det liksom bara, nej men då kan du sticka och dra liksom, för vi vill ha med så lite drama som möjligt i vår klubb. Men jag älskar den gemenskapen som vi har i vår klubb, för att i vår klubb tar vi hand om varandra. Är så att någon mår jättedåligt, det är klart som fasiken man tar hand om den personen eller pratar om med den eller sådär. Man tar verkligen hand om varandra i vår klubb. Där fryser man inte ut någon. Vi har aldrig fryst ut någon i vår klubb. Det kan jag säga. Vi har en väldigt god gemenskap i vår klubb. Och jag älskar den klubben mer än allt annat. Jag kunde inte ha haft en bättre klubb än vad jag har just nu. Det kan jag i alla fall säga. Men just nu är vi liksom på is. Vi har inga event alls. Inga eventkrav. Det enda vi har krav just nu, det är på klubbhäst, klubbponny och klubboutfit. Det är det enda vi har krav på just nu. Men som sagt, är du som söker klubb, var inte osäker på dig själv, utan prova, ansök till oss, men gör det via vår Instagram-konto som jag både kommer länka i beskrivningen och man lättare kan ansöka till oss om det skulle vara så. Men alltså, vi har ju liksom bara Instagram, vi har inte någon ja, men hemsida, för vi tycker inte att det passar oss om man säger så. Det är så mycket skit man ska gå igenom där. Nej, det blir inget bra. Så där att vi bara kommer ha. Men tips och tricks med klubb. Det är svårt. Ja, det är jättesvårt att äga klubb idag för att alla ska ha så olika. Alla ska ha liksom allt möjligt. Att det ska liksom vara det här med att
Jag skapar klubb, jag bara har klubben, det ska inte vara något märkvärdigt med det. Och vissa har liksom det här ridklubb, det ska vara så IRL som möjligt. Kommer du inte på 5 grejer i veckan eller 3 saker i veckan så åker du utifrån klubben. Du måste vara jätteaktiv hela tiden. Sån har inte vi, utan vi kommer och går som vi vill ungefär. Vi är som ett litet spöke, ett litet nattspöke som kommer helt plötsligt mitt i natten och sen försvinner vi igen på dagarna. För att vi tänker väldigt mycket på det här att IRL, alltså som inte händer i spelet utan händer i verkligheten, det går före. Så är det så att du har en dålig dag eller att du behöver lyssna på din psykisk ohälsa eller behöver lyssna på din kropp eller sådär, så gör det istället för att sitta och dig och spela. För att vi kräver det. Det har inte vi, utan det som kommer före i livet, det kommer före och sen det som kommer i spelet, det kommer då. Det är så vi har lagt upp det. Så att det som händer i verkligheten, det är det som vi går efter. Så är det så att du söker till oss och bara ah, jag kommer bli utesluten från klubben om inte jag är aktiv. Har du saker som händer i livet som är mycket viktigare, då går det före innan det i spelet kommer. Det kommer sen liksom. Det är så vi har det. Och hur får man en klubb att växa? Alltså, det är ju olika på olika sätt liksom. Det beror helt och hållet på vad du har för ämne med din klubb, vad ni har för syfte i klubben. Om ni har en kadrillklubb, då kanske det växer till. Har du en hoppklubb eller att du har en ridklubb eller vad det nu kan vara. Så det beror helt och hållet på hur du har lagt upp klubben i spelet. Alltså, det är bara enligt er som är med i klubben som kan göra att det liksom växer. Och det beror helt och hållet på vad du har för människor omkring dig. Det beror helt och hållet på hur klubben fungerar och sådär. Men vi har ju bara växt genom vår gemenskap i klubben. Och det som händer liksom i klubben och sådär, att man är trevlig och snäll mot varandra och inte skapar massor med drama eller slänger ur sig saker som kanske inte ens stämmer. Det är mycket har att hänga på ni som verkligen är med i en klubb. Det är liksom det som det hänger på. Det hänger ju inte på någon annan, utan det hänger ju på ni som liksom har skapat klubben och vill att klubben ska växa och bli större. Sen tycker jag heller inte att det är okej att liksom sätta sig ner och prata med någon annan och sen bara, haha, tycker ni att den här klubben är skitful? Eller att den här klubben är dum i huvudet? Eller klubbägaren är så jävla fjantig och dum och allting sånt. Alltså det är inte okej att snacka skit om någon annan. Det är det verkligen inte. Det är som mobbning liksom. Det är absolut inte okej att sätta sig ner om man är med i en klubb och bara ah, men den här klubben suger röv. Varför är du med i då klubben om du då ska bara kasta skit på en klubb? Det är liksom inte okej alls. Och sen att man liksom, ja men alltså allmänt sätter sig ner och har mage till att prata skit om andras klubbar för att ni vill skapa en jäkla massa drama. Det är inte heller okej. Ni vet inte vad personen går igenom. Ni vet absolut inte vad personen har att göra med varje dag. Den kanske fightas med någon psykisk ohälsa. Kanske fightas med någonting helt annat som inte ni har en aning om. Jag tycker inte att det är okej att man sätter sig och pratar skit om någon annan som kanske har jobbat med klubben så pass länge och ni kommer in och försöker förstöra. Jag har haft så många människor genom åren i olika klubbar som verkligen har förstört. Alltså verkligen gått all in och bara förstört för att ni kanske mår jättedåligt och då vill ni att alla andra ska må dåligt bara för att du själv mår dåligt. Det är inte okej. Absolut inte. Är du med i en klubb, då ska du också följa regler. Man har regler för en anledning. Det är för att man liksom, jag menar så har man en typ av regel så ska man följa reglerna. Man ska inte bryta mot regler. Det är inte coolt att bryta mot regler. Absolut inte. Det är inte okej att bryta mot regler i en klubb. Då är det klart som falsken att man blir utesluten och blir ja, men utkastad från klubben för att man har regler genom en anledning. Det är för att det både ska skapa fin och trevlig stämning i klubben. Så man liksom sa okej, men jag har en typ av regel som kanske är liksom visa andra respekt som du själv vill bli respekterad. Och följer man inte den regeln och liksom bryter mot den flera gånger om. Det är klart som fan man blir utekastad ifrån klubben. Man liksom åker ut för att det liksom sa okej, vi har regler för en anledning. För att skapa en bra stämning i klubben. För att skapa liksom en gemenskap och en grupp i sig. Och man ska kunna följa det. Regler till för att följa, inte för att bryta.
man har regler för en anledning, för att det liksom, ja men alltså det ska vara en bättre stämning i klubben. Det ska inte bli massor med drama hela tiden och det ska inte vara på ett visst sätt eller sådär. Man har regler för en anledning, för att det ska bli lugnare och snällare i klubben, för att alla ska kunna få vara med, helt enkelt. Det är i alla fall det jag känner när jag skapar regler i klubben. Jag har inga jobbiga regler i klubben, utan jag har välkomna alltid nya medlemmar i klubben. Det är väldigt trevligt när man gör det, och har du problem med någon i klubben, ta det med någon i ledningen. Så att liksom, har man problem med någon i klubben, ta det med ledningen och ta det inte med någon annan, för då kan det bli väldigt, väldigt fel. Det är liksom, varför ska jag ha regler om det alltid ska brytas mot reglerna? Vi har det av en anledning, för att klubben ska kunna gå ihop, för att det ska bli bättre stämning och en bättre relation till vi i klubben. Vi har byggt upp vår gemenskap så otroligt länge. Jag vet inte hur många år det tog innan vi fick den här gemenskapen som vi har idag. Jag är väldigt glad för den gemenskapen, för att vi är mån om varandra, vi tar hand om varandra, vi är som en liten familj, och liksom, om man har det jobbigt med ekonomin, det är klart som fasiken vi hjälper till. Och jag är väldigt glad för det. Väldigt, väldigt, väldigt tacksam över den gemenskapen som vi har. Jag vill inte förlora den gemenskapen, för att då kommer jag gå i 3000 miljoner bitar. Om den skulle splittras, om vår klubb skulle splittras, då vet du fasiken om jag skulle kunna hålla ihop. Men vi är som en liten familj. Hur får man en klubb att växa? Alltså det är som sagt, det är jättesvårt att få en klubb att växa. Det beror helt och hållet på vad du har för grejer i klubben, vad du har för event och vad du har för spelare eller vad du har för medlemmar i klubben. Det är ni som liksom får klubben växa, inte någon annan, utan det ni har förekommit i er klubb, det är klart som det som gör att klubben växer och blir större och sådär. Jag tycker inte att det är, alltså jag har jättesvårt att kunna fråga personer om du vill gå med i klubben, för att jag känner som att jag bara tjatar på personen hela tiden, och därav att jag inte går ut själv med att, ja men vi har den här klubben, skulle du vilja gå med? Utan jag väntar på att personer kanske ansöker till en, istället för att vi ska gå ut hela tiden med att, ja men vill du gå med i klubben, för att, ja men vi är öppna för, ja men insläpp liksom. Därav att jag har gjort, eftersom att jag lider av psykisk ohälsa, och det vet jag att många gör idag, så har jag lagt det sättet att vi inte kommer ha några eventkrav alls, för att livet går före allt annat just nu. Jag har inte mått så jättebra, det skulle vi kunna göra en storytime på det om ni hade velat det. Att jag gör en storytime om hur jag mår just nu och hur livet går och sådär. För att det är väldigt mycket i mitt liv som just nu är krasserad, eller vad man ska kalla det för. Jag har kraschat rätt ordentligt. Jag är på väg att gå in i väggen igen. Så att jag har inte mått så jättebra de senaste dagarna, och därav att jag gör videos för att jag tycker att det är roligt och sådär. Inte för att jag liksom måste, utan jag tycker att det är roligt och då gör jag det liksom helt enkelt. Men som sagt, vi har inga eventkrav, och jag tycker att det är väldigt bra att man inte har det. Utan man kommer och går som man vill helt enkelt. Just nu har vi liksom inga alls, vi har inte haft det på flera år, att ha eventkrav, utan man kommer och går som man vill. Är man inne så säger man hej och pratar lite och sådär. Men event tycker jag liksom, det är inte prio ett just nu, utan prio ett är att man själv ska kunna må bra och kunna ha den gemenskapen som man vill ha och sådär. Jag har haft eventkrav förut, att man måste vara på ett event en gång i veckan. Det har inte funkat. Mitt psyke gick åt pipsvängen. Det funkade inte alls. Vi blev osams och sen bara splittade hela klubben. Så därav att jag har valt att nej men vi kör inga eventkrav, för jag tycker inte att det passar just nu. Och folk har mycket annat i jobb, och folk kanske jobbar natt och sådär, och så ska man försöka ha event på det. Det funkar inte riktigt, så därav att vi har valt att inte ha några eventkrav alls. Utan man kommer och går som man vill. Vill man vara inne dygnet runt så är man det. Vill man inte vara inne på en vecka, ja men då är man det. Man ska inte bli sur över det för att någon inte är inne 24-7 och sådär. Vi har bara krav på 20 år, att man ska vara 20 år och uppåt, 20 plus har vi som krav. Disco-krav, och vi har krav på att man ska ha klubbhäst och klubbponny. Och klubbhästen är Frisis sporthäst, den hästen, den frisen som kom
Alltså den uppdaterade frisen, inte den gamla frisen utan den senaste uppdateringen. Och sen Darkmoor-ponnyn. Och vi har den vita Darkmoor-ponnyn och den vita frishästen som står. Frishästen står ju i medeltidsarenan. Där står den hästen. Jag vet inte om de kommer flytta på den, men den kommer alltid vara där. Jag har ingen aning. Och sen har vi då Darkmoor-ponnyn och då har vi även klubb-outfit och allting finns ju på vår Instagram och vår Discord om man går med där. Men Discord-krav är ett måste liksom. Du måste ha Discord för att kunna vara med i klubben också för att det ska bli lättare. Och så är det ju liksom, vi har ju den här hästen som klubbhäst och så har vi den här som klubbponny. Vi har haft förut att man får välja mellan färger och sådär, men vi har valt att lägga den som vit för att det passar mest till vår klubbnamn, alltså Night Ghost. Ghost är ju vita, så att, eller ja, spöken om det ska vara på svenska, de är ju vita så att då där har vi valt vitt helt enkelt. Men var inte orolig att ansöka till oss. Får du inte gå med den gången du ansöker så kan man alltid ansöka igen nästa år. För då kanske du går med då, för du kanske inte har åldern inne eller det kanske är någonting i ansökan som vi bara, nej men det här passar inte oss eller sådär. Och det är inte bara jag som går igenom ansökningen utan jag lägger in det i Discord-servern och så får mina medlemmar gå igenom dem i sin takt och liksom ja, men rösta, tycker vi att den här personen eller den här spelaren passar till vår klubb så får man då ett brev tillbaka, liksom att du har gått med i klubben eller att tyvärr, du passar inte för oss, du kan ansöka igen om något år eller sådär. Och det är inte för att vi ska vara taskiga mot någon eller sådär, utan vi vill kunna känna att personen passar in i vår klubb och inte få någon sån här, okej, men den här passar inte, vi måste avlägsna dig liksom. Därav att vi verkligen går igenom till punkt och pricka på hur ja men alltså hur man, om personen passar helt enkelt. Det är inte för att vara taskiga eller sådär utan vi pekar inte ut någon men vissa kanske inte ens passar till vår klubb och det är där att vi liksom tyvärr det funkar inte. Som sagt, det är svårt att äga klubb. Det är inte det lättaste laget. Man måste ha väldigt mycket engagemang och sådär. I alla fall när man har eventkrav då är det väldigt mycket liksom krav på sig själv att man ska liksom vara aktiv och man ska vara det och man ska vara det där och sådär. Mina tips är ju att man liksom är lugn i sig själv, man är kanske inte så stressad, man är inte otrevlig mot varandra eller sådär. Man ska visa andra respekt helt enkelt och som sagt, har man regler i klubben ska man följa dessa regler. Man ska absolut inte bryta mot några regler för det är absolut inte acceptabelt alls utan då kommer man att bli utesluten eller så får man en varning. Vi har en varning i vår klubb. Vi har inte tre varningar som vi har haft tidigare för att folk har liksom fått en varning, en till varning och sen tredje varningen så har de liksom avslutat från klubben. Vi har max två varningar. Sen har man brutit med de här två varningarna så åker man ut och sen får man inte ansöka igen utan då är man utesluten och då är man bannad från klubben. Och vi har fått göra det några gånger för att folk har varit idioter. Jag har inte den magen till att liksom fråga för det känns som att jag tjatar på en om jag ska fråga vill du gå med, vill du gå med, vill du gå med, vill du gå med. Det är så många som gör det idag så man är nästan trött på att ansöka och liksom bara jag söker klubb, jag söker klubb, jag söker klubb. Vill du skapa klubb med mig? Det är ju för att personen inte orkar ha det ansvaret till att skapa en klubb och ha den engagemanget. Då tycker jag faktiskt att har man inte den engagemanget att kunna ha det ansvaret att skapa en klubb och vara klubbens ägare ska man inte ha en klubb överhuvudtaget. Utan då har man en klubb bara för att inte få massor med inbjudningar 24-7. Jag tycker faktiskt att det är rätt att man... om man inte har en klubb, om man inte har den engagemanget så tycker jag faktiskt inte att man ska ha en klubb, att äga en klubb. Utan då har man den bara för att inte få klubbinbjudningar helt enkelt. Det är så många som har det idag, eller det är så många som har en klubb och sen snackar man skit bakom ens rygg. Och titta, titta, hon härmar en viss person. Wow, gud vad ful hon är. Eller gud vad dum med huvudet hon är och sådär. Jag tycker inte det är okej heller. Men som sagt, som den här NPCn skrev i sin lilla ruta är att när man går in här så får man en egen liten chatt. Så här har vi då klubb. Alltså klubbchatten. Och skulle jag skriva någonting här så kommer det gå upp i min lilla
mitt, alltså ovanför mitt huvud, så skulle jag skriva så här. Nu vet jag att det inte är någon som är inne. Men skulle jag skriva hej till exempel, skriva det här, då ser jag det. Och det står uppe i mitt huvud här att det står hej. Men skulle det stå en person bredvid mig, så skulle inte den personen se mig. Att jag skriver hej till exempel, för jag skriver det i klubbchatten. Skulle jag skriva det i global eller säg chatten, så skulle personen se det. Men nu har jag skrivit det i klubbchatten, och då är det bara jag och de som är med i min klubb som kan se det. Och även om en i klubben skulle stå bredvid mig, så kommer den att se det ovanför huvudet. Men andra som inte är med i min klubb kommer inte kunna se det, på grund av att man skriver det i klubbchatten. Det blir liksom, jag kan stå här med flera stycken som är med i klubben, och så står vi här och folk som springer förbi bara, vad säger de? Eller står de bara där? Det ser jätteroligt ut. Men skriver man i klubbchatten, så kan bara de som är inom klubben se det. Någon annan kan inte se det, så det är jätteskönt det. Men den som är med i klubben kan se vad du skriver. Även se här uppe i ovanför huvudet. Men när man skriver klubbchatten, så har man alltid haft det här, gud, skriv, tänk om jag skriver i någon annan chatt istället för klubbchatten, för att det liksom åker upp i huvudet här. Men nej, när man skriver klubbchatten, så är det bara de genom klubben som kan se, ingen annan. Så de i globala kan inte se vad jag skriver. Det är lite skönt, tycker jag faktiskt. Men som sagt, bra gemenskap, skaffa bra gemenskap, skaffa bra vänner. Jag är glad att jag skapade Night Goats, så att jag har fått en sån fin familj, såna fina vänner. Vi har bra gemenskap, alltså jag älskar den mer än allt annat. Vi har så roligt tillsammans när vi väl spelar tillsammans. Vi har så trevligt. Dock så tycker jag att det är jätteirriterande att Discord har fått någon typ av problem. Så att vissa gånger så hör inte jag typ, till exempel Aspen, Enemy eller vem det nu är jag pratar med. För att Discord har fått någon, jag vet inte om det är deras uppdatering eller om det är deras app som totalt har typ lagt av. För att jag vet att det är många fler än bara jag som har haft problem med det. Att man inte hör varandra eller sådär. Lite lätt irriterande är det väl, typ om man skulle ha ett klubbmöte och bara, vänta lite, jag hör inte dig. Så att man har liksom haft, man har fått prata via telefonen istället, alltså via mobilen, för att man inte hör varandra. Lite lätt irriterande är det väl, men ja, sånt i livet. Men jag hoppas på att ni fick i alla fall en liten typ hum på hur man gör en klubb och hur man ska gå till vägor och sånt där. Nu kanske det var väldigt mycket information och sådär. Men vår klubb fick vara som en liten testperson, om man säger så. Mina, vad heter det, mina konton också. Men jag hoppas på i alla fall att du har lite mer hum på hur man gör en klubb och hur man ska skapa den och hur man ska gå tillväg och sådär. Jag vet att man har, vi har, alltså det finns ju så otroligt mycket klubbar i Star Stable med hur olika namn och sådär. Alla är ju bra på sitt sätt och sådär. Men sen finns det liksom personer som har blivit avlägsna till klubben utan anledning. Det finns klubbar som har väldigt mycket strängare regler och strängare saker i sin klubb. Att man måste gå på 7 event i veckan. Och är du inte med, är du liksom inte med på 7 event i veckan på en hel månad, och blir du utesluten från klubben. Jag tycker inte att det är okej. I alla fall, för att vanliga livet utanför spelet går ju före. Om det är så att man har kanske en sjuk mormor eller någon i familjen som kanske mår psykiskt dåligt eller sådär. Då tycker jag faktiskt att det går före allt annat i spelet. Alltså Star Stable är bara ett spel, inte liksom någonting som finns i IRL. Utan det är liksom bara ett testspel. Så jag tycker faktiskt att det har i alla fall inte vi. Utan vi har inga eventkrav. Utan är det så att det som går, alltså kommer utanför spelet går före, ja men då får det gå före. Så att vi har allting som kommer innan spelet, alltså allting som finns IRL, kommer det före, alltså ditt liv utanför spelet, det går före just nu, och det har vi i vår klubb. Allting som händer utanför spelet kommer före, och har du liksom, ja men är mitt liv stabilt, ja men då kan du spela liksom. Så att just nu kommer man och går som man vill i vår klubb. Man, vill man vara aktiv så får man vara det. Är det så att du inte vill vara aktiv på ett år, ja men var inte det.
Det strunt i det liksom. Du blir inte utesluten från klubben för det. Men är det så att du liksom inte följer våra regler, då är det klart du får en varning och sen kastar vi ut dig för att regler är till för att följa, inte för att brytas. Och det vet väldigt många att man inte ska göra. Sen har vi ju någon som verkligen har brutit mot våra regler som jag inte kommer ta upp överhuvudtaget. Men jag kan liksom bara allmänt säga att den personen kommer inte få gå med i vår klubb längre för att den har brutit mot våra regler ett antal gånger och inte blivit bättre. Man har sagt till att ja, men du bryter mot reglerna, varför gör du det? Du ska inte göra det, du har fått tre, fyra varningar och du fortsätter. Då vill inte vi ha med den personen att göra. Så att är det så att du blir utesluten för klubben, ja då är det för att du antagligen har gjort någonting dumt som inte är okej att göra. Man får heller inte mobba andra i spelet eller i en klubb. Det ska jag också sätta upp i, som en varning, att mobbning är otroligt förbjudet i vår klubb. Och det vet vi för att vi är liksom, de som är med i klubben är runt typ 20 uppåt, så vi har inte någon som är yngre än typ 23. Är du ny på kanalen, välkommen till familjen. Jag hoppas på att du ska trivas här i vår lilla fjärilsfamilj. Och glöm inte att kolla in min Discord-server där vi bland annat pratar om allt möjligt liksom och delar massor med minnen och sådär tillsammans. Men nu ska jag sluta pladdra, så tusen tack för att du tittade och du får ha en fantastiskt, fantastiskt fin dag. Jag hoppas på att du mår jättebra idag, så hörs vi. Ha det så bra så länge. Hej då, bye bye, ha det. Hej hej hej.